Hej och välkomna hit. Vi hoppas att det inte ska bli en vana att ha presskonferens på helger. Det har varit så de sista avtalsrörelserna. Vi har idag tecknat en ny överenskommelse med Svensk Handel. En överenskommelse som vi är stolta och glada över. En överenskommelse som berör, vad ska jag säga, 3+1-avtal, så ska vi uttrycka oss. Det är detaljhandelsavtalet. Det är partihandelsavtalet, det är postordersavtalet. Sen har vi dessutom förhandlat fram ett helt nytt avtal som både partihandel och postorder ska gå in i för e-handel. Det är ju så att handeln som bransch utvecklas både när det gäller den fysiska handeln men framförallt när det gäller den digitala eller e-handeln som vi säger. Så att vi ser ett behov av att för branschens skull och för våra medlemmars skull se till att vi faktiskt har moderna avtal som följer med i utvecklingen som är anpassade för det. Och där kan vi bara kort säga att ett av våra gamla avtal är sedan 38. Det är på lagersidan och det är definitivt inte anpassat för någon e-handel. Övergripande kan man säga att vi har träffat ett bra avtal. Ett avtal som naturligtvis följer LO-samordningen eftersom vi är ett LO-förbund. Ett avtal med en rejäl låglönesatsning. Och som vi ser är mycket, mycket betydelsefullt för vår bransch och framförallt och för de som jobbar i butik där vi har stor omsättning av personal och många unga som jobbar. Vi har ett avtal som dessutom där vi har fått en överenskommelse som till viss del lindrar den ekonomiska smäll som drabbar våra medlemmar när de utsätts för hyvling. Därmed sagt att frågan om hyvling är inte löst. Mycket kvarstår, men vi har fått en överenskommelse som innebär att den som utsätts för fenomenet hyvling inte behöver gå från en dag till den andra och få minskad lön. Utan att man faktiskt får en omställningstid som motsvarar den uppsägningstid man skulle ha haft om man skulle ha blivit uppsagd. Så det är ett steg på vägen när det gäller det fenomenet. Men med frågan är därmed inte löst. För fortfarande fenomenet hyvling innebär att vi har medlemmar som får gå ner i arbetstid. Och nedgången i arbetstiden är ju varaktig. Även när den omställningstiden är slut. Och det innebär att vi får än fler medlemmar som får hela tiden hålla på och jaga timmar. För att kunna veta att man har en lön att försörja sig på. Så ett steg i rätt riktning, men absolut inte nog. När det gäller hyvling så fortsätter kampen. Jag ska överlämna till Linda och Per för att gå igenom mer när det gäller de själva avtalen och vad de har gett oss. Men vi är glada över det vi har fått. Men kampen fortsätter på andra sätt när det gäller vissa frågor. Varsågod Linda. Ja. Vad det gäller då lönerna, vi har ju som Sanna nämnde, vi har träffat en överenskommelse på 3 år. Och löneökningarna är i genomsnitt 525 kronor per månad och år. Det är fördelat på 515 kronor år 1, 525 år 2 och 535 år 3. Och löneökningarna gäller både utgående löner och lägsta löner. Det vill säga vi höjer med samma krontal både på utgående lön och på lägsta lön. Vi har också enats om att löneutrymmet fördelas generellt till 80%. Medan 20% läggs då att kunna hantera i ett lokalt löneutrymme. Utöver det så har vi också tagit ett steg i den riktningen som vi ville göra. Nämligen att höja avsättningen till pension. Och det har vi gjort med en avsättning som motsvarar 0,6 av löneutrymmet. Och det är för samtliga de avtalen som vi går igenom som den här extra pensionsinsättningen då kommer att göras. Det kommer inte avsättas något år 1 utan det kommer att avsättas år 2 och 3. Sen har vi då på detaljhandelsavtalet vi gjort en del justeringar i de befintliga texterna vi har. Men det som framförallt vi ser som stor framgång är att vi ytterligare har ökat inflytandet för de anställda vad det gäller schemaläggning. Vi har fått in en skrivning som också var ett av våra prioriterade krav. Nämligen att ett arbetspass ska om möjligt inte understiga 5 timmar.
Vi har idag en skrivning som säger att det inte får understiga 3. Den skrivningen är kvar, men vi har infört att man om möjligt ska försöka höja detta till 5 timmar. Och vi har också fått in en förändring vad det gäller schemaförändringar. Det ska nu ske i enlighet med en förhandlingsordning som vi har reglerat i avtalet. Om en enskild är oenig om en föreslagen schemaförändring så ska förhandlingar inledas. Ja. Ska vi fortsätta då? Vi ska fortsätta både med partihandelsavtalet och postorderavtalet, men framförallt vårt nya avtal. Så att nu blir det 3 av ett kinderägg. 3 i 1. Tack så mycket. Ja, jag vill bara säga så här. Vi har alltså träffat ett nytt lager- och e-handelsavtal som börjar gälla den 1/4 2017. Och det gäller för nya företag som kommer in. Så att vi kommer inte att tillämpa det här avtalet från den 1/4 på redan befintliga. Men avtalet syftar till, precis som Sanna sa, att vi ska få ett avtal som kan både attrahera våra medlemmar självklart och att det är bra regelverk och bra. Men också att branschen då känner att det finns ett avtal och i synnerhet e-handelsverksamhet känner att det finns ett avtal där man behöver vara med och organisera sig. Så att både Svensk Handel och vi tycker att vi är ganska nöjda med att vi har fått till ett sånt här avtal som också då kan skapa en bra grundform och en bra plattform för att jobba vidare med avtalsregleringar i den här typen av nya företag som kommer. Det som jag nämnde då var att de gamla avtalen gäller som de har gjort, men de kommer att fasas in och det gör de den 1/1 2019. Då kommer då partihandelsavtalet och postorder i handelsavtalet att bli då det nya lager i handelsavtalet. Men då har vi också överenskommit att det finns övergångsregler i detta. Och de går ut enkelt uttryckt på det viset att de gamla lokala överenskommelserna, de lever vidare för den enskilda individen. Och jag kan ta då ett exempel. Har jag då blivit anställd före den 1 april 2011 så har jag de gamla villkoren och nivåerna ända fram till 2029 i december, den sista. Så det är en ganska lång övergångsperiod att då ha de gamla överenskommelserna i ersättningsnivåer. Det jag också vill nämna är att vi med det här avtalet, ett modernt nytt avtal, innehåller inte enligt vår uppfattning mellan parterna en så kallad avanställning, utan vi har nu tidsbegränsade anställningar som har objektiva skäl varför man kan då vara tidsbegränsad. Och det är en framgång för oss att vi nu har fått ett avtal där vi kan säga så här att arbetsgivarens godtycke får inte gälla, utan här gäller att motivera varför det finns ett objektivt skäl att anställa tidsbegränsat. Tänker inte gå in på alla detaljer för de är ganska omfattande och många. Det blir så när man ska liksom vara noggrann och kunna argumentera varför man ska vara annat än heltidsanställd och tills vidare. Avtalet har också en... Vill du komma in nu? Nej, eller? Jag skulle bara klargörande. Objektiva skäl för tidsbegränsad anställning. Gäller det bara i det här nya avtalet? Jamen. De gamla gör vi inga villkorsändringar i övrigt än lönejusteringarna och pensionsavsättningar. Det som har varit en issue eller en diskussion, det är ju också att ett avtal då, vad ska det ha för regler gällande arbetstider? Nu är vi överens om att arbetstiderna kan förläggas mellan 05 till 24. Det innebär ju en ganska vidare mening för arbetsgivaren att kunna använda arbetstidsförläggning som sådant då. Men det vi har gjort då, det är att när man använder den vida arbetstidsförläggningen, då ska man, om det finns fackklubb eller fackombud på arbetsplatsen, ha en särskild förhandlingsordning hur man ska då bemanna och lägga ut den här arbetstiden. Det krävs en särskild ordning som är kollektivavtalsreglerad och det innebär att då arbetsgivaren måste kunna motivera och förklara och göra det rimligt och förstå hur ser den framtida verksamheten ut och när ska man arbeta på vilket sätt. Och vi tycker att med det har vi fått ett ganska ordentligt inflytande över hur arbetstid ska förläggas. Vi har också i den här regeln, när vi då öppnar upp arbetstidsmöjligheter på det här viset, också infört att man har rätt eller ska ha minst 26 lediga helger på året.
alltså lördagar, söndagar som sådant. Alltså arbetsgivaren kan inte hur länge, hur ofta som helst lägga ut då helgarbete. Det har också varit en stor diskussion om det här med arbetstider och att arbetsgivaren kan anpassa väldigt mycket. Då. Och då har vi en beräkningsperiod på 13 veckor. Arbetsgivarna vill ha mycket, mycket mera, men vi har blivit överens om 13 veckor. Och en svängningsregel brukar vi kalla det. Alltså hur mycket kan man upp och ner på veckan arbeta mer eller mindre utan att det då blir övertid. Och där är begränsningen lagens regler 5 timmar fortfarande kvar. Vi har också reglerat en ny ersättning för OB-tid i det här avtalet. Och den är på nästintill samma nivå som våra skiftformstillägg ligger idag. Och de är alltså uttryckta i procent av den lön jag har när jag arbetar. Där tänkte jag stanna. Bara det nya avtalet. Så allt godis, om vi uttrycker det så, finns i det nya avtalet. Övergångsreglerna. För den enskilda individen. Mm. Alltså om jag har en lön som överstiger det här nya avtalets ersättningar. Då, och den finns i en lokal överenskommelse redan idag. Då är jag skyddad med den högre kompensationen till 2029. Om jag var anställd före 1 april 2011. Mm. Men mina arbetskompisar som blir anställd senare, de har gått helt på det nya avtalet. De går på det nya avtalet, ja. Mm. Och där är det viktigt att betona att på de här, det handlar ju ofta om ganska stora arbetsplatser där. Att där finns det många lokala överenskommelser. Och att för att vi inte ska göra ett avtal som drabbar den enskilde som idag är anställd negativt, så får man ta med sig det här. Sen kommer ju även det nya avtalet att innebära att man gör lokala överenskommelser där om andra saker. Men det är för att ha en brygga över där vi skyddar den enskilde medlemmen för att man inte ska drabbas negativt av att vi faktiskt har ett nytt avtal. Men för de allra flesta som jobbar i den här sektorn, då kommer de här arbetstidsreglerna att börja gälla först den 1 januari 2019? Eller? Ja, för de som idag finns anställda och går på det gamla, om vi säger så här, på dagens avtal, ja, de kommer inte att tillämpa det här förrän den 1 januari 2019. Det finns en öppning i den här överenskommelsen också, att man kan tillämpa den tidigare om båda parter är överens. Vi bedömer nog att man behöver ha ungefär 2 års infasning innan man kan gå in i ett sånt här avtal. Mm. Och men däremot så innebär det att nytillkomna företag som idag inte är medlemmar i Svensk Handel och ligger under de här avtalen, de går in på det nya nu direkt. Mm. Jag vet inte om jag inte hängde med det, men du nämnde att ni har fått en låglönesatsning, men beskrev ni hur den ser ut? Ja, vi kan väl säga så här att vi i vårt avtal så har vi en konstruktion av lönerna som gör att vi allt som oftast har haft en lägre lön för lägsta lönen, alltså att det inte varit 100% utan de kanske har varit 85% av utgående lön. Nu blir de 100%, alltså lägsta lönerna höjs lika mycket som alla andra löner. Med andra ord, lägsta lönerna höjs också i genomsnitt med 525 kronor. Det finns ingen avräkning på lägsta lönerna. Är det det som är uttrycket för låglönesatsningen? Vi ska säga att uttrycket för låglönesatsning, det är dels det, men sen är det också i kronorna. När vi, inom LO-samordning har vi ett sätt, det var en insamlingsmodell. Och vi ser här att den LO-samordningen gör att våra lägst avlönade får ut mer i det här avtalet än om vi inte skulle haft en LO-samordning med den konstruktionen. Men finns den här gränsen på 24 000? Nej, det är en insamlingsmodell. Så att det är ett sätt för oss att när vi förhandlar med arbetsgivaren så har vi ju naturligtvis utgått hur många individer är det som finns under 24 000, hur många finns över, hur mycket samlar man ihop. Och utifrån det här så har vi då förhandlat fram en lösning. Och vi ser tydligt att det ger en rejäl låglönesatsning och vi tror oss också veta att när vi sen då får lönestatistiken för de här åren att vi också har lyckats motverka en del av den negativa löneglidningen som vi alltid drabbas av. Vi drabbas ju av negativ löneglidning just därför att vi har så många nyanställda hela tiden i branschen. Och stor omsättning på personal. Så vad motsvarar detta i procent då? När märket var 6,5, men vad är det här värt på detaljhandelns område då? Vi förhandlar ju aldrig i procent, men däremot så har vi naturligtvis räknat på det och säger att ja, precis som industrin sa igår när de presenterade det här, så de landade på 6,5. Vi vet att
den inbyggda lönesatsningen ger något mer, någon tiondel mer. Och det är ungefär där vi har landat också. 6,6. Ja, jag ska inte säga någon siffra, men alltså något där. Och där är det ju så, konstruktionen gör ju att ju mer lågavlönade avtalsområden, desto mer blir det ju, tjänar de ju på den samordningen. Mm. Men har ni alltså räknat så som att de som tjänar under 24 000 tjänar 24 000? Är det så ni har beräknat när ni beräknar vad man ska bidra med? Ja, alltså vi räknar, ja, men nu är du inne på industrins sätt att räkna, men alltså insamlingsmodellen säger ju det att alla som tjänar under 24 000, när vi samlar in till den gemensamma potten som sedan varje avtalsområde sen ska förhandla om, så ska de räknas som det. Och det har man gjort? Ja, vi har ju, det tror jag nog att alla, nu vet vi ju inte hur många LO-förbund som kommer att göra så, men det är så modellen är uppbyggd. Det här kravet som ni hade om att heltid ska vara norm, framförallt i detaljhandeln då, vad har ni fått av det? Det är ju så här att vi fortsätter ju det arbete som vi träffade en överenskommelse om förra året. Vi har ju träffat en överenskommelse om ett partsgemensamt projekt som då kallas för Anställ klokt. Och det arbetet kommer ju intensifieras nu. Vi har ju jobbat ganska så mycket med det sedan förra avtalet tecknades, men det handlar ju också om att starta upp det. Och nu ser vi att nu kan vi dra igång, och det handlar om gemensamma utbildningar till exempel, för att verkligen kunna använda de reglerna som finns i avtalet idag. För vi ser att om man gör det, om man använder sig av de reglerna, så finns det också stora möjligheter att faktiskt utöka de sysselsättningsgraderna som finns. Så att det fortsätter det arbetet, skulle jag säga. Men det ligger ingenting i den här uppgörelsen? Nej, vi har inte ändrat någonting av de skrivningarna från förra året. Man har Anställ klokt heter nu. Greppa kollektivavtalet. Ja, det är samma. Det är samma. Mm. Men där kan vi säga, på det nya avtalet så har vi också ganska, du kan ta skrivningar om heltid på det nya. Ja, alltså där är det ju så att man ska i första hand anställa egen personal på heltid. Det står klart och tydligt. Det är en tydlig ambitionsskrivning. Och att man ska bibehålla en hög nivå av antalet anställda i branschen har vi också infört i avtalet. Så det är ju en tydlig markering av vad parterna tycker, och att man då siktar på att man ska i första hand ha heltidsanställd personal i det egna företaget. Mm. Och kravet som Handels hade på ökat inflytande över bemanning, vilken utsträckning har det, eller på vilket sätt har det kommit uttryck? En betydligt mer omfattande regelverk hur man ska förhandla om anlitande och bemanning i stor, liksom vidare mening. Hur ska man lösa sitt behov av att fullgöra sin verksamhet? Och där i den förhandlingsordningen så har vi i ett antal punkter skrivit upp vad är det som ska tas upp och vad är det man ska då ta hänsyn till när man då ska sätta den här bemanningsplanen i sjön. Och så gör man det som är väldigt viktigt då, det är att vi har tagit sikte på att andra förbund stämmer av ofta om olika frågor. Så vi har också en ordning som säger att har man inhyrd personal så ska man 4 gånger om året, eller var tredje månad som det står, ha en avstämning av. Stämmer de ambitioner som man då förhandlade om när man tog in den här inhyrda? Eller finns det någonting som avviker? Förhandlas man ju ändå enligt MBL, vad är skillnaden? Att det står i avtalet hur man ska förhandla och vilka frågor man ska ta upp där. Och gör man inte det och följer den ordningen så är det ett avtalsbrott. Okej, är det ungefär på samma mönster som har funnits tidigare? Den ligger kvar. Den ligger kvar, vad man ska tänka på vid inhyrningen. Det här är ju hur man ska tänka på hela sin bemanning och där inhyrning är en del. Men kan man kalla det för en förstärkt förhandlingsskyldighet? Ja. Eftersom den står i avtalet så är det ju en förhandlingsordning utöver den som står i MBL. Mm. Ja, är det några fler frågor nu? Jag vill ställa några frågor på BAM. Ja, men då tar vi det senare. Då tackar vi för att ni offrar er lördag eftermiddag och tog er hit. Sånt är livet i förhandlingsvärlden. Man vet aldrig när. Man kan inte planera när man ska bli klar. Så tack för oss. Tackar.